Odni Krogdal skord, skipare og som og Rui Katanu Johanna, hikker Rui øyne mange skjermen noen som styrer køleskipene vår. Det er nødt til tanker, og vi løter den her ved fisk i fem tanker. Vi tar oss om ikke løyte, vi tar åkne, vi tar ikke råd til å miste en størst. Hele mål og vitteskrav skal helse være til beste kvalitet. Køleskipene er bare hjerte om våre skip noen, men også nå at det er verskattlandene vi med veie som bygger av mennesker kvotor. Hva skipet som kjøpte Norra for 43 millioner kroner i 22 år gammalt, så køleskipene nødt. Det er olje og salig området. Så her er det en smite. Hvis fisken ikke er kaldt nok, så er det lagt. Kølingen skal sitte at fisken har best og dikt, og her vi får best av prøysen. Kvotan er lydel i mot Lulluna, og tog er all nøyot at fisken så kinsamt som gjør det. Røyne at fisken tar igjen er pøyligaste å få fæter av. Som til dømes nu av makrelen och tar jag ständer tattor här nere vid Kjettland. Det är inte långt att cykla. Det är ganska tutsch och tömmer att cykla av fältet. Och ligger där väl fyra eller rej fyra så kunde vi köra stotthavar och få rymliga väl oj. Ta lägga sig östen efter att fiska små nökter. Hellre än att bruka allan kapaciteten till kipen om. Vi kommer inte in i stauren till åren. Det vill också om att viskarna som vi avrägar till är viskar som inte har stor kapacitet. Så till röntgen. Så det är inte grund till att åka med en större tur, helst så att det här kommer att få arbeta kött. Så det är bättre med smärre nökterna. Men det ska inte nöka till för att koppa verskattlandarna fortsätter det. Det är så vidare att runt vinner och det är vid trålen. Och så trålen är dyr. Det kostar från... Det är bojlig och trålen ligger kanske 200 000. Och vi har ett av timen här och vi har ett annat som kostar 1,2 miljoner. Så det är kött att bruka pengar. Olycksaliga kött. Fortsättliga är värskattlanden och i medvarje och sin tredje av ätar framhållande få människor kvotor. Självande, vi får inte underrättar här bara på 4 år och så inte mer. Investeringen för åken är så mycket stor att vi har förväntningar och vi har vissna finns ju några indikatorer på att det här blir mer än det ser i 4 år. Ja. Partafella i Kinnfettle, som eier Katrina Johanna, hvor jeg finner til å låta 1500 tons av makrelle, 20 000 tons av svartkjafte og 500 tons av silt. Silten og makrelleren skulle virkast av gamla snartfrost og i medveien, og svartkjafteren kan virkast i herre stene. Gångs at som atla vantar Odni Krogdalsgård, at virksom gjevra lyd i avlåp, langko og i hesson og arenom. De 300 tonsene av makrelle som Katrin Johanna er kommet via med vann skulle virkast av nødt til å oppsjøve virkjennom som helder til og i gamle snarfrostet. Og her er to statter nå, Ono Leidestein Hansen. Er det ferdene til Haka og imot makrellen? Jeg er sikker, som du sier, så er det stille for storm, som man sier til at den første parten av lasten, han stender i en tanke utenfor her og klarer å komme inn av virkje. Og jeg kan også nevne til at jeg har valgt å holde fast i det gamle navnet, så er det her øyne snarfrost, som det gjør det fire øyne. Og folk har også øyne arbeidet og i døgndrift for å få alt det klart nå, at jeg kan måtte se første lasten her. Og kommer her har vi støren og øyeren Thomas Henningsen. Og Thomas, ja, er alt kommet på plass nå? Ja, nu är vi till Loxens klar och om 15 minuter för det första folket klar på sig. Och ta för dockar makrelljocken så vi är väldigt spänt. Ja, nu är det såna on those Albion got sitta så visst ju. Hur har vi det största Albion? Ja, det är ett gammalt virke och den största Albion kan ha sjön det vi har finns det luktilta. Men isne kompressorer och köleskipan hela tiden och frysteskipan det är väldigt en utmaning till det. Och är det alla luktiltingar kom på då? Ja, det är allt kommer på plats. Nu får jag börja. Jag såg att maskinen att han fyrer. Kvar kommer sig här maskinen för? Ja, det är parstvisor som vi då finns inne av Nutjön. Men eisen är att maskiner som har steg här för att du visste kvart du fyrer in. Nu är det långt och tror jag uppsjö och visste i landet. Är det grundtallet för öjna träd? Ja, det är så lösnare att vi då finns till att människa kvarter. Og tannparstren av silt og makrelle og vevnande av sindra svartkjaftet, det er ferdig av virke her, så vi metter til at det er tørver av en sånn luttel virkjattræt. Og vi er atlokken eisen her av virke kombineret, altså vi kommer ikke bare på pelagisk fisk, men vi kommer eisen her av bottfisksjøk. Nå er det 20 år siden snarfrost, lette horene atter, og nå lette det opp atter. Hvordan vi falt ikke her av ditt folk som er, og ja, som du er til arbeid? Ja, alltså här vi har ju inte folk i öron starvån tjocka så vi kommer att doa syndrom på att det här börjar vi.
Det är inte nämnt att få folk i det, men vi får arbeta spekla på det. Och kunde så faktiskt rockna vi stå och arbeta? Ja, målet är att kunna alla att navigera. Vi skulle få ett visst chatt till ett arbetsplats till 25-30 arbetsfolk som kommer arbeta stabilt. Så vi får räkna för att det är stabilt, ja. Och lite där 300 tons här och bo i en blöva. Jag skulle ta emot 300 tons här. Klarar det till att navigera? Nej, vi klarar inte allt 300 tons på ena vägen, men hade vi klarat helt naturligt så hade vi varit väl tillfreds. Det är värre att roblägare att börja vid, men hade vi klarat helt naturligt så hade vi varit väl tillfreds. Vad är vi hinner helt? Hinner helt har vi gjort det, att vi har gjort avtal med västningar om att täcka hinner helt nå. Och ta gång nog. Lugg helt så just till det valta varva det gamla namnet Snarfrost, skit det? Nej, det tror jag att det här hever öliga större tuttning för öjtna och visst ju kalla BF Snärfrost för. Så det här la bara ett lagra bein att kalla det Snärfrost. Tack för pratet och gå ett nyss. Välkommen till stycken.